15. Vilket tal ska stå i cirkeln? Redovisa din lösning. Så, vad ska vi göra? Vad skulle jag göra? De här är lika stora eller lika långa. Alltså det finns 3a och sen 2a. Så 3a skulle jag göra på det här sättet. 2a. Och där är 3a. Är lika med den här då. Så har vi skillnaden mellan den och den. Alltså 38 minus negativ 12. Så får jag hur lång är den mellan dem. Okej. Jag hoppas att ni kommer ihåg den. Så har jag 5a är lika med 38 är därmed 12. Så har jag 5a är lika med 50. Så har jag 5a. Så har jag a är lika med 10. Det är där vi båda led med a. Det betyder a. Så det här är 30. 30. Och det här är 20. Säger det. Som jag har ju. Minus 12 plus 30. Så får jag 18. Så det ska vara 18 där. Jag ska testa om det är rätt. 18 plus 20 är lika med 38. Vad tänkte jag då? Därför den här längden är 30. Så minus 12 uppåt 30 så hamnar jag i 18. Och sen har jag 18 uppåt till 20 stycken där. Så hamnar jag i 38. Det är den som jag tänkte här. För att testa om jag har fått rätt. Och det var rätt. Eller ni kan göra tvärtom. 38 minus 18. Alltså 38. Minus 18 så får jag 20. Som ni har gjort här. Och sen 18 minus, minus 12. Då får jag också 30. Så får jag där. Alla möjliga test har jag gjort då redan. Så det betyder att det måste vara 18 som finns. Där.